ihop sig till VM om några dagar. Tyskland med bollen. Ser ut så. Karlsson till Robert. Winkel som kommer ganska nära. Kommer ett utspel igen. Är hon tvåmålsskytt? Svaret är ja. 4 minuter, men det är inte mycket som stämmer för Tyskland. Ja, hon greppar den där bollen och kastar ut. Perfekta till Nathalie Hagman. Vilken start. Hörrni, vilken start. Ja, de mitt i händerna på sina medspelare. Lägg märke till det offensiva försvarsspelet här som Sverige har bölk. Då får ut den här bollen på kanten och första stora läget för Tyskland. Och till slut så kommer naturligt knappt i en rullning på bollen med tanke på all klister. Nej, det fick vi erfara i förra matchen. Ja, Bölk gör mål och det är ute i Tyskland. Absolut, överlägset bäst. Får se en rejäl knuff där. Lindqvist, finten där är läcker. Så otroligt smart gjort. Att hon ska skjuta i steget och istället tar ett steg till och hoppar upp och skjuter. Det är en riktigt bra situation av Emma Lindqvist. Hon är i målet. Hon gör inga förhastade grejer. Lucka igen. Och målskytt igen. Hagman är spelbar till höger. Robert fintar att hon ska spela ut bollen och gå själv. Robert med det där målet. Sina matcher i Göteborg. Karlsson. Robert skjuter i steget och hon har en förmåga. Fortsätter att vara säker. Weigel och Bölk. Hon greppar den här bollen igen och kastar ut igen till Hagman. Igen! Och hon gör mål igen! Kast hittills under de här dagarna, Hagman. Nej. Någon bakom som är minst lika säker. Greisels skjuter högt den här gången på och mot Bunsen. Lite matchen för hennes del. 12-4. Och du var inne på det tidigare att de här som kanske inte är de renodlade. Vi följer det här först. Ja, bra gjort igen. Hon har varit säker i läget, Stockschläder. Också fått till det på match. Ja, men precis. Och i förra matchen när just den här uppställningen kom in så var det då Tyskland drog ifrån. Så att jag hoppas att... Fin start av Nina Dano. Verkligen. Om man ska ta sig långt i mästerskap så behöver man en lite bredare trupp och då gäller det att de här spelarna som är på plan just nu får till det. Hon har kommit igång ordentligt nu. De får till det. Och Lindblom ska Sverige kunna vinna de matcherna. Och där kan man också spela runt och få matchtempo på alla i truppen. Som sagt var, det här är en också. Greisels. Ja, ni förstår vad jag menar med det här med spelintelligens. Fjärd. Nej, det här är en spelare jag tycker om. Hon kommer att bli bra. Ja, hon har nog många goda år framför sig. Ja, bra. Bra spelare, Sverige. Bra. De Jong. Ner och Daniela De Jong. Det känns som ett samarbete som de... Fintar bort och skött. Och det är 15 bra läst där utav De Jong som har lång tid på sig här. Ja, vilken räddning där utav målvakten Vakter. Räddning och Fredrikshamn. Grupp. Karlsson till Roberts. Och det är klart, det blir ju en avblåsning och med tanke på att Sverige gör mål här så blir det ytterligare sekunder som går. Så det blev en... ett bra... Leuchter. Ja, bra gjort. Det var nära att hon fick tag på den bollen. Lott. Ja, den går in. Det har varit några tekniska fel på det också. Och kan Tyskland minsann kvittera. Lott med det där inspelet till Antel. Mycket vackert. En så kallad busse. Ja, just det. Det är inte ofta man ser i de här sammanhangen. Torleifsdottir till Hagman. Och Sverige återtar ledningen 18-17. Mycket bra spelat. Som Antel. Och så ett friläge då mot Evelina som har kommit in i målet. Och Evelina Eriksson, Bukarest målvakten, släpper in den bollen. Robert. Fint utspel. Åh, vad läckert. Hagman rakt upp i kryss. Leuchter. Tung hon är i de där situationerna, Alviken. Karlsson. Läckert. Åh,
Och så hamnar laget. Robert, här finns det lite yta. Sverige börjar om. Lindqvist utmanar och får ut bollen skickligt. Olivia Mellegård gör målet. Nej, precis. Lindqvist. En lucka där för Robert som hon nyttjar naturligtvis till Sveriges fördel. Och... ja, hon är bra. Grace Hills. Sjunde målet då. Låter henne komma lite för nära där och de... Ita finns på vänsterkanten, Roberts. De Jong. Ja, det är bra. Besluten. Karlsson. Kommer då Roberts. Ja, du pratar om att Tony är så bra på höger nio position och där vis. Karl har klarat sig kvar i kvalet till Superettan efter 1-0 idag mot Nordic United. Axnér med det där skottet och vilken träff. Jo, jag tackar jag. Svensk boll. Ja, det kanske kan bli ett läge. Jajamensan. Och Sverige avslutar målskyttet genom Nina Koppangs mål. Och det betyder 30-23 och idag blir det seger. Och precis som idag seger 30-23. 10 boll.